Hej och välkommen till Isbiten. Isbiten som är en liten portabel eller mobil konstfrusen isbana som skräddarsys för olika behov. Det är ett kanadensiskt koncept som rullas ut eller sätts ihop på höst-vinter och tas ner på våren när ytan kanske behövs för fotboll eller andra aktiviteter. Det roligaste var när vi åkte friåkning. Det har funkat väldigt bra trots att det har varit så pass varm vinter som jag haft. Jag var rädd för det här, men det har funkat alldeles utmärkt. Det här är en förutsättning för att vi ska få en bra bredd i ishockeyn framöver, tror jag. Ja, jag kan gärna rekommendera skolor och kommuner och idrottsplatser att satsa på det här konceptet. I och med att det är lättskött, smidigt. Det här är grymt!